Powermorgon! Där jag ställde en dum fråga igår. Hur många kycklingar finns det i världen? Det är 22,2 miljarder fick vi reda på. Det är sjukt alltså. Ja, och du, här kommer lite mer lokalt. Aha. Ja, en extremt dum fråga. Som är här. Jag älskar dumma frågor. Så här många pingisbollar kan man trycka in i Globen. Oj! Så verkligen så här, totalt onödigt vetande. Men man vill ändå veta. Ja. Fan, du får fundera svårt. Lite. Okej, okej. Får jag svara alldeles strax. Intressant. Sex. Sanna vill in med fredagsväder här. Fan, det har jag hört. Jag minns inte det jättemycket. Hur stor kvadratmeter är Globen, vet man? Eller vet du? Alltså, det är inte, det är 605 000 kubikmeter. Ja, men för en svart sopsäck är typ 1 miljon. Ja. Så, vi resonerar när vi spelar igen det. Det blir skitbra. Vi kör open. Yes! En extremt onödig kunskapsfråga ska du få. Ja. Kommer alla ha nytta av den här. Mm. Men hur många pingisbollar kan man få in i Globen? Så intressant. Jajamän! Först Selena Gomez med Rare, sen ska ni få svaret. Powermorgon! Vi tar den nionde applåden för att det faktiskt är fredag. Friday! Lyckades. Okej, okay, här kommer en extremt onödig kunskapsfråga som du aldrig kommer behöva använda. Mm. Mm, men den är lite kul. Hur många pingisbollar kan man trycka in i Globen, tror du? Jäkligt intressant. Men okej, okay, fan, hur många alltså, hur stor är Globen? Alltså arean eller vad det heter? Eller volymet? Ja, alltså det, den är 605 000 kubikmeter. Åh jäklar, Globen. Det var mycket. Mm. Men jag tänker så här, om du har en så här svart sopsäck och slänger in typ, jag kan tänka mig att en svart sopsäck är typ 1 miljon pingisbollar. Tror du? Ja, eller typ 100 000 kanske säger vi. I en sopsäck? Ja, 100 000 garanterat. Alltså garanterat. Ja, det tror inte jag. Men... Jo, det tror jag. Och sen säger vi att vi lyfter upp varje påse upp till, liksom upp ner, upp till sidan. Jag tippar på... Ja, 50 miljoner. 50 miljoner? Ja. Mm. Så här står det. Det går att få in 15 625 pingisbollar på en kubikmeter. Mm. Hur mycket 15 000? 15 625. En kubik. Ja, det är ungefär som en soppåse. Ja. Bara 15? Mm. Jäklar. Och sen är det då 605 000 kubikmeter. Så man slår, du kan ju ta fram din mobil och slå upp... 605 gånger... Nej, 605 000. 605 000. Gånger 15 625. Vänta, nu fattar jag inte. Jag är jättedålig på matte. 600? Nej, jag har tagit fram det här. Aha. 94, det, alltså det är så jävla lång siffra. Jag ska se om jag kan räkna ut det. 000125, det är miljoner. Åh jäklar. Alltså det är så här, är det biljoner? Jag tror att det är 9 miljarder... What? 453 miljoner 125 000 pingisbollar. Där har ni. Jäklar. Ja, alltså det är helt sinnigt.